Min pantervän, jag vill inte chocka dig, men vad jag nu ska säga kan avtaka dig. Det är saker här i Indien du måste förstå, men ni ska ändra ritualerna, det kan du lita på. Väl, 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 så länge finns en tradition. En gång fanns fyra kaster uppdelade i yrken. Man gjorde kastas, ja, och fästa svalt eller bara gneta. Kast i sten, det är ju vad man föds till. Kast i sten, vi bara nämner något. Kast i sten, en social position. Kast i sten, en del av indisk tradition. Det fanns brahminer, kshatriyer, vaisya och sudrar med. Det var så många, många andra, jag kan ej räkna av dem. Det kastlösa kom sist och illa behandlades dem. Den sociala rangen gjorde att de sist i raden kom. Det kallas oberörbar, stämplas som urin. En man som hette Gandhi sa att detta var ett fel. Det fick ej röra källan som vattnet kom ifrån. Ej röra mat för högre kast och ofta den är om. Det är ju vad man föds till. Kast i sten, vi bara nämner något. Kast i sten, en social position. Kast i sten, en del av indisk tradition. Kan du tyckte detta var helt orättvist och grymt? Efter år av orättvisa kom Mahatma, det kan tro. Adoptera en orevatös, tog familjen i sitt skydd. Sen ville regeringen avskaffa hela grejen och det var skit. Sista lag som de hoppas ska hindra kastdiskrimination. Och det var deras sätt att förena sin egen lilla, lilla nation. De har jätte fel om de tror att alla problemen är förbi. Se mig om där bort min vän, den diskrimineras där. Kast i sten, det är ju vad man föds till. Kast i sten, vi bara. Så lagen mot diskriminering fungerade inte? Den är ju en början. Snälla du, det är fortfarande vanligt med diskriminering här. Särskilt av kvinnor, av alla kaster. Visste du att i vår by anses det opassande om kvinnor tar av sig kläderna när de ska bada? Bara männen får ta av sig sina kläder och bada i dammen. Vi måste vara fullt påklädda och få bara hälla vatten över våra saris. Och vi ska inte tala om hemgiften. Tycker du om kvinnornas saris? Ja, de är verkligen färggranna. Ja, jag har gjort tyget själv. Det är min fru som har färgat det. Jag ska ta med mig tyg till Varanasi för att sälja det. Jag måste också åka till Varanasi. Får jag resa tillsammans med dig? Ja, men visst. Så trevligt att få sällskap. Ska jag skrubba dig på ryggen? Jag mediterar, lämna mig i fred.
sopar marken framför mig så att jag inte trampar på några insekter. Jag täcker för min näsa och mun så att jag inte av misstag andas in något levande väsen och kanske skadar det. Min religion säger att man inte får döda någon levande varelse. Vad säger du om att slå ihjäl lite tid då? Är det okej? Jag måste fråga först. Jag doppar min sari i det heliga vattnet för att bli välsignad. Milde himmel, vad kallt! Vi kastar käppar i vattnet för att duvorna ska ha något att landa på. Jag mediterar, lämna mig i fred. Ta inte illa upp nu, men det ser inte ut som man skulle bli renare efter ett bad i den här floden. Själen blir både välsignad och ren. Det har inget alls med kroppen att göra. Det hoppas jag verkligen, för... Det där skulle jag aldrig göra. Det är Shivas flod i Shivas heliga stad. Vem är Shiva? I den hinduiska mytologin var Shiva skaparen, offergöraren. Det finns över 2000 tempel och helgedomar i Varanasi. Och många av dem är tillägnade Shiva. Jag skulle vilja besöka en helgedom. Det finns bara en som släpper in icke-hinduer. Man vet aldrig. En duva skulle kunna vara en av våra släktingar som har fötts på nytt. Hej, det är jag som är präst i Durgas tempel. Det enda tempel som tillåter icke-hinduer. Jag letar efter en kyrkogård där en hinduisk vän till mig ligger begravd. Det finns inga hinduiska kyrkogårdar i Varanasi. Jag har sett en massa otroliga saker här i Indien. Du har väl besökt Taj Mahal? Nej, jag har inte haft tid. Inte haft tid? Du har väl i alla fall hört historien om underverket? Det kan jag inte påstå. Ah, som en saga. Skulle du vilja höra den? Det var en man som älskade sin fru Mumtaz Mahal. De levde länge lyckliga. Han älskade Mumtaz Mahal. Och 14 barn hon honom gav. Det sista lämna henne död. Det verkade helt ogripbart att han mist Mumtaz Mahal. Sin älskade
älskande nu vilar här. Kärleken motstår tidens tand. Den står Taj Mahal. Jag var med i originaluppsättningen av Le Miserable. Oh, det där var vackert. Nej, jag måste gå. Adjö. Jag är ingen idrottsman. Hur långt kan du kasta den? Jag har kommit för att sörja min kusin. Hon var en sensuell, sexig och självsäker duva från New York. New York? Ja, den kära stackars kusinen försökte hinna i fatt vän rosa panten. Hon ville ju bara beskydda panten. Åh nej! Jag smäller av, det är bara för mycket. Gråt inte. Det går över. Jag kommer ihåg första gången jag klippte mig kort. Jag hatade det. Nej, jag rakar huvudet för jag tillhör de närmaste sörjande. Min morfar har dött. Det är en hindus tradition att de närmaste sörjande ska raka sig på huvudet. Så du är inte ledsen för din frisyr, utan för att din morfar har dött? Jag är inte ledsen. Idag firar vi att din morfar har gått bort. Så du gillar honom inte? Vi älskar honom. Men varför firar ni då? Han föds på nytt idag. Ingen får gråta nu, det skulle betyda olycka. Sa han att han ville bli kremerad? Det behöver han inte säga något om, det är hans rättighet. Vi är hinduer och vi har det som tradition. Det är alla hinduers önskan att få sin aska utströdd i Ganges. Så då är du inte ledsen då? Jag kommer sakna morfar, men vi kommer att träffas igen. Vi hinduer tror att det bara är kroppen som dör, inte själen. Morfars själ kommer att bli fri så att han kan reinkarneras. Reinkarneras? Han kommer tillbaka som något annat. Det beror på hans karma. Morfar var en god man, så det är hans karma också. Jaha, jag förstår. Du, jag skulle lägga blommor på en väns grav. Kan du tala om för mig var hinduernas begravningsplats här i Varanasi ligger? Ja, men jag sa ju det. Det finns ingen begravningsplats i Varanasi. Den här floden är hinduernas enda begravningsplats. Varför visste Indrani inte om det? Hon är ju född i Varanasi. Den här historien blir bara konstigare och konstigare. Jag får väl försöka hitta några ringblommor åt Indranis farfar och lägga dem i floden. Namaste. Namaste.